mellan två människor. Så vi kan starta det här läget. Man griper i handleden så att man kan träna då det här med mötet, förstå partners kraft, för det är ju nummer 1. För att kunna utnyttja partners kraft så måste jag förstå den. Nummer 2, det är att inte kollidera med den. Så det finns det 2 sätt. Antingen passerar man eller så går man tillsammans med. Så det är 2 riktningar. En grundförutsättning för Aikido är att det är fler, teknikerna som fungerar på fler angripare samtidigt. Därför behöver man fler riktningar. Och så säger man så här, det finns inga angreppstekniker i Aikido. Och det stämmer till viss del. Men vi måste ju ha något att träna på. Herregud. Så att då finns det ett antal situationer. Och en del handlar om att leda partners kraft och kropp. Och en teknik skulle kunna vara till exempel så här. Och det kallas för Ikkyo. Det betyder den första tekniken. Den görs också i den andra tänkanformen. Det vill säga att man går med partnern. En annan teknik, om man slår från huvudet, kallas för Kaiten-nage, betyder rotationskast. Ungefär via rotation så leder jag in partnern i ett fall. Och skulle man se den i tänkanform så skulle vi först gå samtidigt och sen kommer den fram och sen får de då rulla iväg. Ser man det lite mer i fart så skulle det kanske se ut så här. Ups. Vi kommer nu att få se, eller ni kommer att få se, olika Aikido-tekniker utövas av några av ledarinstruktörerna, de olika stilarna. Och vi börjar med Lasse Niklasson som visar tekniker från grepp i handled. Tack för det. Nästa är Roland Arkeknytt som visar lite grann också grepp från i handlederna fast mer bakifrån.
tekniker mot olika slag och någon kniv på slutet tror jag. Tack för det.